food. Yeah, sadly problem. Oh, father. Yeah, and Snimaš? Om vi filmar. Ja, ja. Fatmir, är det inställd träning? Fan också. Filmar när vi går ut också. Aha, det är som Champions League. Ja. Alaikum salam. Bra med dig. Hamnade bra, hur du själv? Hamnade bra. Vamos! Annars? Alhamdulillah, gå själv. Alhamdulillah. Vamo! Assalamu alaikum. Ibe! Det är bra, hur är det själv? Ibe, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Bra. Alhamdulillah, bra. Ah, Anwar kommer där, mannen. Anwar, kom in. Varje gång du börjar med bollen, ja. En touch! Ingen diggar dig i laget. Kolla en. Alltså hela livet fjärd, vågar inte gå in i duell. Vad ska du skåda mig? Jag köpte rostning till dig helt. Tillbaka, sen vilar vi. Är vi 5 till igen så är vi klara. Vad sa du? 5 dit. 5 sprintar till Ibe. Och tillbaka, okej? Okay? Alla kommer mot Ibe. Alla kommer till denna linjen var jag står just nu. Full sprint upp, full sprint ner. Men det ska kännas. Varför? Snabba fötter. Det ska kännas. Mycket bra, Abbe. Suverän. Snabba fötter. Snabba fötter, suverän på gången. Snabba fötter. Kom igen! Sprint!
Snabba fötter igen, Ahmad! Snabba fötter! Det är detta som ger. Det är detta som ger. Kom igen, Ahmad. Yes! Kom igen! Tillbaka! Fritt sida! Vänder om! Snabba fötter! Kom Anwar, suverän! Kom igen, Sudo! Kom igen, Sadi! Kom igen, Sadi! Yes! Två till killar, sen är vi klara. Snabba fötter, kör vi snabba fötter. Kom Damir, du aldrig har bra kondition i ditt liv, du är 30 år gammal. Snabba fötter, mycket bra Ali. Mycket bra Remin. Kör vi just nu? Bra, tillbaka Reki. Suveränt. Sista rundan. Kom igen Abbe, du ska inte vara halva efter. Kom igen Abbe, snabba fötter. Sista rundan Emma. Du är mycket snabbare än vad folk vet. Såja Emma, snabbare. Kör vi, kom Sami. Snabba. Kom! Och så tillbaka. Suverän. Vila. Skaka. Kör vi! Puzzai! Nika! Bro! Good! Good, Ali!
Monster Ali, Monster Ali. Kom upp. Bra. Kom upp. Kom, Eddie är med. Håll. Bra Emma. Kom igen Josef. Jag var sen. Bra, mycket bra Ali. Bra Deli. Bollen, suverän, bra jobbat. Tempo, kontra in det. Sista. Glöm inte tre sista. Bra Abbe. Direkt skott. Kom Muzamel. Skjut Deli. Skjut. Bra. Snyggt. Soja. Skjut Demi. Skjut Mume. Putsaj. Bra grönt. Hej Abbe. Abbe. Ok killar, alla bakom kunden, Amumo, kom till mig. Vänder hitåt. Vrid andra hållet. Omsken! Det är straffar.